3127 mate 2b mate 2bc och 3123 mate 2c. Bestäm de obekanta vinklarna och det kommer några till då i uppgifter med exakt samma uppgift som vi ska göra. Nej, inte samma uppgift, samma instruktion att vi ska bestämma de obekanta vinklarna. Okej, det ska vi säga så här. Y är lika med 2x. Det är den som vi har. Vad är det där? Randvinkelsatsen. Randvinkel. Och då har vi y som är 102. Medelpunktsvinkeln är 2 multiplicerat med x. 102 grader. Dividerar vi med 2, dividerar med 2, så har vi 51 grader x. Där b. B har vi y är lika med 2x. Och det säger randvinkelsatsen fortfarande. Vi ska använda den. Det vill säga att medelpunktsvinkel vet vi inte. Det är x. Och vi har 2 multiplicerat med 54. Jag hoppas jag har sagt att y är medelpunktsvinkel. Och x är randvinkel. Randvinkel. Så att y är x, det vet inte vi. Men randvinkel vet vi 54 grader. Så har vi x är lika med 108 grader.